Det är något annat, Daniel. Va? Jag vet inte vad det här. Jag vet inte, här har vi lite vax i alla fall. Vänta, det här kan bli fel. Ja, men egentligen borde vi starta motorn här. Ja. Vänta. Men dra runt den några varv, kanske. Så. Biltema. Det är grejen. Då snålar man inte. Ja, vad mäskigt det var. Hoppas det inte börjar brinna. Ta Bennas brandsläckare. Ja, det här funkar. Ja. Det är bra det. Vänta. Vänta, så tar vi här också. Lite. Oj, sten. Så. Ja, lite mer. Ja. Nu varvar. Dra i lite mer. Lite mer stenmord du vill ha. Jag vill också titta. Det är någonting. Ja. Det blir grejer det. Se igång. Vänta, korken på, korken på. Ja, korken. Dra på nacket. Fan, nu jävlar. Gör du? Säkert. Ah, omöjligt. Han säger det. Han värmer upp. Ja. Det är bara vänta en halvtimme, sen går han igen. Han gick så jävla fint. Vad ryker det nog är det. Ja, vad fan, vi har ju haft möjligt snaskig.